Här träffar vi Janne Karlsson som för Stall Gellerstedt är chaufför. Han gör Jannekollen tips på hemsidan och han är hästägare och med på flera hästar här. Ursprunget, Janne, var har du det? Ursprunget här är på Högås där jag är uppfödd. Så jag blev som styv, eller blev... Jag blev... Ja, de tog mig som ett barn som inte... Ja, han träffade min rätta pappa, det hade jag gjort. Men sen har jag vuxit upp då på Högås. Där du är tillbaka idag? Där jag är tillbaka idag, ja. Mm. Och dit kom jag 2008 ifrån Sundby utanför Luleå. Där jag hade ett hus där, men jag sålde det. Och jag blev sjukpensionär och min hustru blev också pensionär. Så att, och då bestämde vi oss för att vi hade som ingenting där uppe. Våra barn hade flyttat neråt här och då så då bestämde vi renoverade upp huset här nu på Högås och gjorde det och flyttade ner 2008. Mm. Och där blev vi kvar. Och då när ni var tillbaks här i Vännäs kommun, så att säga, första kontakten med Gellerstedts då hade ju de etablerat sig här x år tidigare. Minns jo, du den? Jo, det var så att jag har ju alltid varit intresserad av hästar, för jag var ju uppfödd med häst. Inga travhästar ändå, utan det var vanliga bondhästar om vi säger så. Och där, så då hade jag sett någonstans att han hade hästar i Gellerstedt och jag var som intresserad och jag träffade han faktiskt då i Hällfors på skolan där. Och då frågade jag intervjuade han lite grann och så sen bestämde jag för att jag skulle komma hit och så sen är jag fast här. Mm. Och det är bland annat som bakar ratten i hästbussen. Ja. Du är med i princip på alla turnéer. Jajamensan, jag är med. Jag har varit överallt, till och med i Norge. Mm. Så att Det har varit runt hela norra Sverige i alla fall. Mm. Och det är ju en kraftig hobby kan vi för det säga. Ja, det är en hobby som jag har. Och jag är intresserad, jag tycker det är roligt. Och när det går bra för Mats och för hela stall här så jag tycker det är roligt. Jag har nu varit lite halvhängig men jag kan inte låta bli, jag måste få fara. Och hästägare, är du med på flera hästar här i stallet? Har varit det tidigare också. Jo. Vet du hur många travare du har varit med delägare på totalt? Nej, fem. Fem. Ett travminne, om du bara får ta ut ett extra starkt travminne. Jag har ett i huvudet här. Och det är när Frida och jag for ner till Sundsvall. Och Mats hade sagt att nej, men ska vi inte stryka den där hästen? Och då det var, vad heter han, Johnny och Stålville. Men vi for och vi vann och gud vad roligt det var. Här var det roligaste, han gjorde ett jättebra lopp. Mm. Det var kul. Härligt. Och så som jag nämnde, du gör våra tips på hemsidan gallerstedt.se, Jannekollen kallar vi det. När det då inte är hästar och travjakt och fiske har jag förstått, finns jo, det? Jo då, jag har varit, men nu har jag slutat med att jaga, min dotter har tagit över och ska jaga istället för mig. Och lite fiske har jag varit med om tidigare också, jag har varit mycket uppe i fjällen och fiskat så att jag tycker det har varit roligt. Och Luleå Hockey ett intresse? Luleå Hockey är ett intresse. Och igår satt jag och såg en bra match. Det var mellan Björklöven och Modo. Och Björklöven vann. Mm. Tack Janne! Ja, tack.